I'm Batman. Bara 15 minuter från Eslöv. I'm Batman. Vem ska det här? Det kanske du som ska filma som har sett filmen. Jag ska förklara. Det här är väl L-tåget eller vad det heter i Chicago. Det här är L-tåget i Chicago. Här har de filmat in mycket av, spelat in heter det dessutom, mycket av Batman-filmerna. De här. Så nu är vi där han heter, Gotham heter det. Det blir bra. Varför har du ett bergmat här, älskling? Alltså, jag trodde jag var hungrig, men jag har också ett bergmat. Det är jättemycket mat. Det är så sjukt mycket mat. Ska du prova? Jag ska prova. Det luktar gott. Jag har liksom redan glömt vad jag beställde. Ost, kött, ägg, potatis. Gud. Det är så mycket mat. Den luktar rökigt. Baconen är då? Mm, klart godkänt. Gott. Mm. Vänta lite. Vänta lite. Vänta lite. Du bara hugger in. Jättegod. Vad är det någonstans förresten? Vi är på The Original Pancake House. The most copied menu ever. Det här var jättegott. Det ser så galet mycket ut. Det är galet mycket. Det är det. Kaffe som faktiskt var smaskig. Ja, här var min choklad. Det var lite kvar. Den var väldigt smaskig men väldigt sockrig. Okej. Hej! Ska vi gå? Jag kommer inte ner. Ja. Det är Chicago specialitet.
vi har blivit tipsade här att komma till... ett ställe som vi inte är på. Jo, Malnatis. Vad det heter det? Det var han... bekanta Ryan från Indiana. Så vi kanske ska äta lunch med en gång. Vi får se. Men vi har lite såna här bläckfiskringar. De smakar i princip ingenting. Smakar bläckfisk. Gör de. Ja. Vi är ganska fina. Vi har fått, alltså planen var att vi skulle gå och äta frukost, gå en liten sväng och sen gå och lägga oss på hotellet. Vi bara fortsatte gå istället. Ja, vad är klockan? Ett, halv två. Och vi har liksom gått hela dagen fram till nu. Så vi har inte vilat alls. Nej, inte så kul. 15 000 steg. Lite matporr så här. Kolla mängden ost. Jag vill säga, den här osten rör sig. Hur den rör sig? Oj, den är väldigt tunn. Osten? Eller vad är det som är tunt? Den är botten. Godkänt. Okej. Testar jag. Den luktar ju ganska väldigt basic, väldigt tomatigt. Allo. Det smakar tomat. Någon form av kött som jag inte riktigt. Jag tror även en sån här amerikansk sausage. Och sen är det ost. Mycket ost. Ost. Det ost, är ost. Så jävla mycket ost. Men gott. Mycket gott. Väldigt mycket mildare i smaken än jag tänker mig. Väldigt mild. Inte så påträngande tomatig. Jag sa precis innan vi fick den att jag tror inte jag kommer gilla den för att det är så mycket tomat. Det är inte så mycket tomat. Det är mest ost. Mest ost. Det är liksom ett... Det är liksom som en pizza upp och ner. Här osten är i botten. Och sen tomaten är uppe på. Jag vet inte om det är mer än en pizza. Ja. För det är ju inte en vanlig pizzadeg. Det är ju en liksom smörig krispig typ pajskal, pajdeg. Ja. Men jag är för. Men ha det bara hemma så länge med att vi äter ost.